Alltså jag fattar inte varför jag hatar Transformers så jävla mycket. Nej, men alltså, det känns bara som att de upprepar sådana film om och om igen liksom. Ja, men alltså de kanske inte är så originella, men de kan ju fortfarande underhålla dem. Vänta. Jag tror jag fått dem till en sko. Kan du inte ta det där sen? Alltså Joel väntar ju på oss. Men det gör fett ont i mig, okej? Ja. Okej, men jag vill bara... Joel gillar inte när man är försenad, så jag tänkte bara... Ah, just det, har en sekund. Ja. Ser du? Ett gruskorn. Okej, men ska vi gå nu då? Ser du då? Yes, jag vill bara inte komma för sent. Stopp, stopp! Fan! Fortfarande någonting i skon! Fan! Oh! Gud! Titta, Emil. Ska jag gå ut med den där i skon eller? Ska jag gå ut med den där enorma stenen i skon? Är det du vill? Hur får du ens plats med din fot i skon liksom? Du måste ju tagit upp typ hela... Fan, det är någonting mer här i. Vänta. En fucking pinne. Hur ska jag kunna veta att du har en fucking pinne i skon? Lego. Du vet hur ont det är att gå på Lego. Herregud, Victor, alltså förlåt. Häftstift. Du är alltså seriöst att jag ska gå på häftstift, Emil? Det här är helt sjukt. Ett kompendium. Shit. Kaffesump. Känns inte äckligt. Half-Life 3. Nu kan vi äntligen ta reda på hur det gick för Dr. Gold. En fot. Va? Vänta, tag det där. Det är ju min fot. Den ska ju vara här i. Vänta. Sådär ja. Du har fortfarande någonting i skon, eller hur? Det är fortfarande någonting i min sko. Gröt! Gött. Spider-Man. Det där är ju min spindelmanleksak. En matlåda. Ja, de är bra att ha mat i. En sko som är full med grus. Vill du säga att jag går runt med en sko som är full med grus i min sko? Förlåt, Victor. Förlåt. Vänta ett tag, jag tror det finns någonting mer här i. Något stort. Vänta, ska jag bara försöka ta ut det. Sista saken. Den här, Emil, den här var stor. Kom igen. Nu är jag beredd, Emil. Är du beredd? Det här kommer bli mycket, Emil. Det är det här som jag har känt hela tiden. Det är det här som har stört mig. Det här är roten till problemet, Emil. Ja! Ett gruskorn. Ja, men jag tror att det var faktiskt. Ja, ah, shit, vad skönt. Men då kan vi fortsätta gå ju. Ja, jag ska bara göra ett sista skap för säkerhets skull bara. Gud! Var är jag någonstans? Där var han ju. Var är Joel? Hej Joel! Då hörde vi inte ens gå liksom. Han var ju här hela tiden. Exakt. Ja. Tjena jävla. Tja. Just det. Det var ju inte Joel du skulle träffa. Det var ju, du vet du. Ja, vi skulle ju hänga. Ja, just det. Jag förväxlade Joel med Chris. Ja, de är ju ganska lika. Vart pin? Vart är jag då? Ja, då lägger jag tillbaka Joel i skolan. Ja, det är bäst. Nej! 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 Släpp mig! Läget med då, grabbar? Ja, det är bra. Bra. Inte igen! Så är jag. Kan ni inte ta med Thor i den där också? Va? Absolut. Kom hit, Thor! Nej, men jag vill inte in i skolan. Sådär ja, ska vi dra eller? Ja. Just det, förresten, vad tycker ni egentligen om Transformers? Tycker ni att de är originella? Jag har inte sett så mycket, men Megan Fox är bra. Ja, den ettan är det. Hon är inte med i fyran. Nej. Och wow, vilken otrolig sketch. Men det mest otroliga var inte den oerhörda mängden saker jag hade i skon. Utan det var att vi fick med, det vet du. Likea för Thor, kommentera för Johan. Dela för Chris och prenumerera för DJ Hunk. Här kan ni gå in på Divetus kanal. De gör roliga knaslåtar. Hörde att de var med i något tv-program sista tiden. Melodinfestivalen. Det är skoj att de håller på, tycker jag.